Fluai är ett anestesisystem, det vill säga en narkosapparat. Mackay har tidigt insett affärsnyttan med att investera i design. Genom nära samarbete med kunder har vi fått viktiga insikter hur vi ska paketera vår avancerade teknologi på ett mycket enkelt sätt. Det är en utmaning att arbeta med en så stor utvecklingsavdelning. Men det har varit väldigt roligt och de har varit lyhörda och gett designarbetet ett stort utrymme. Väldigt tidigt i projektet åkte vi runt och besökte operationssalar och pratade och intervjuade personal för att få reda på alla problem och svårigheter i en anestesisituation. Det här upplägget på projektet är verkligen en drömsituation för en industridesigner. Vi har fått jobba väldigt konkret och direkt med användarna i centrum. För att användarna ska kunna svara på våra frågor på ett bra sätt så använder vi modeller i designprocessen. Det blir väldigt tydligt och vi får väldigt tydliga svar från användarna i processen. Design för oss är inte bara form och färg utan särskilt användbarhet och enkelhet. Eftersom våra produkter ofta används i komplexa och ibland livsavgörande situationer. Vi har en unik kombination av teknik och design. Och med hjälp av det så skapar vi världsledande produkter inom medicinsk teknik.